Vi tar och lämnar båten här. Och så ska vi gå och kolla på ett alldeles nytt fiskevårdsprojekt som vi ska jobba med här senare. Ett väldigt, väldigt roligt projekt. Med en ganska ny metod som faktiskt har visat sig bära frukt vid ett av testobjekten. Mm, precis. Fast nu ska vi då istället för att försöka odla gädda så ska vi fånga naturreproducerad gädda från våtmarken som ligger där borta. Sen ska vi flytta gäddungar från den till en ytterskärgård som är helt tom på gädda idag. Och det har vi undersökt på alla möjliga sätt och vis. Och det finns ingen gädda där. Det är helt 100% så. Så att därifrån ska det flyttas gädda typ 50 distans åt det hållet. Här ser vi den fina utevåtmarken. Faktiskt ganska stor. Utanför det här havet, utefladan. Och ni vet hur det var i den här kyrkviken vi precis var i. Det fanns inte en gädda. I den här utefladen så finns det gäddor. Och jag skulle ju våga påstå att det beror till väldigt stor del säkert på den här våtmarken. Det är vad jag skulle tro. Absolut. Så är det. Att de gäddor som är nu, de producerar så här. Vet du vad? Men det här var ju på 80-talet, det var ju Team Saida. De åkte ju typ med 6 hästar snurror och små rodbåtar från Västerås och fiskade här på 80-talet. Och hade mayhem på riktigt många och stora gäddor. Men det var då det. Men vi ska provfiska här om 2 dagar. Så då får vi se hur mycket fisk det finns här. Det ser fint ut här i våtmarken. Lite grumligare vatten, värms snabbare. Ser relativt grund ut. Blir säkert bättre med tiden. Jag vet inte om de har grävt något i den här våtmarken eller... Och här är alltså inloppet. Det enda vi vet är att det är ett litet avrinningsområde, vilket betyder att det rinner inte så mycket vatten här. Men tydligen ska gäddorna kunna hitta upp här. Så vi får väl se, hur ser det här ut? Det är som en dammlucka det här du, Henrik. Men det här ser ju faktiskt ganska bra ut. Det här går ju att tömma ut ordentligt och fånga gäddingel. Ja. Alla kommer till fiskebukten. Här borde man ju som sagt kunna tömma. Det här ser verkligen ut som det går att tömma. Men det är som sagt, vi går och kollar där borta om det så att det finns en fiskväg också. Här framme har vi någonting bekant. Vi har fiskvägen. Och den slutar som i en liten fångstfälla. Så att man kan inventera hur mycket fisk som stiger. Och det är faktiskt mycket, mycket mer flöde än vad jag skulle kunna tro i den här lilla bäcken. Och när det rinner på så mycket som det gör här med det här vattendjupet, då är det absolut inget problem för gäddor att ta sig upp härifrån havet och hela vägen upp i våtmarken. Så att det här såg ju mycket, mycket bättre ut än vad jag kunde föreställa mig. Ja, nu snöar det sig hela dagen igår. Men det här är ju inget problem för fisk att gå upp i det här. Det ser ju jättebra ut. Kanske till och med en fisk i fällan. Vi kan ju ta en liten kik och se om något verkar vara här. Fällan verkar vara tom nu. Men gäddor brukar inte heller migrera särskilt mycket på dagarna. Det är oftast på nätterna som de går upp. Så det kan säkert ha med det att göra. Men det här ser ju förträffligt ut. Jag tror att vi kan ta yngel här, Henrik, ganska enkelt om vi bara manipulerar vattenståndet. Ja, precis. Alltså, ja precis. Bra, då har vi kollat upp det här med våtmarken. Ja. Steg 1 i planen är färdig. Gädda direkt. Gädda direkt. Kanske kan få ihop ett gäng på det här, Niklas. Ja, jag blir orolig för det.
parkeringen bara till 1:30 i natt. Efter mycket om och men så har vi äntligen gäddorna. Vi har ett helt gäng. Det här är årsyngel. De är allt mellan 2 till den största 10 cm. De flesta är typ som den här. Kanske de 5-6 cm. Vi har också ettåriga och tvååriga gäddor. Och de här ska få åka på en liten båttur till ett gäddtomt område. Det var inte jättelätt att tömma den här våtmarken, Niklas. Nej, det var ett svårt uppdrag. Det som var svårt var att vi fick inte ut allt vatten här, så det mesta eller all fisk har vi hovat manuellt. Istället för att kunna fånga dem. Vi hade hoppats på att när våtmarken skulle bli lite mer tömd, vi skulle bara kunna stå här och fånga dem. Men nu är det brådska här, för att vi vill att gäddorna ska vara så fräscha som möjligt, så vi ska glida med dem till deras nya hemvist. Det blir nästa uppdrag. Det är bara att köra så de överlever nu. Nu kör vi så det ryker. Äntligen ute, Niklas. Ja, det var lite påfrestande med det här. Det ser ut som att våra som har gäddyngel mår faktiskt ganska bra. Ja, de är riktigt fina. De är riktigt fina och de är riktigt pigga. Så nu får vi hoppas att de klarar sig här inne i den här innerfladen de ska in i. Jag kan ta och tömma den där lite. Så blir det lite mindre vatten. Ja. Kommer vi åt dem lättare. Nu ska alltså alla sättas ut. Kolla här vilken fantastisk liten gädda. Där var en av de minsta gäddorna. Ja, det där var en som har kläckt väldigt sent i år. Ja. Men det kom ju in gädda allt eftersom i våtmarken. Ja. Det ska bli otroligt intressant att se. Vi måste räkna den här sen. Ja, det gör vi när vi sätter ut den. Ja. Nu ska vi sätta ut våra härliga små gäddyngel och de ska spridas ganska jämnt här. De värsta fienderna, det kanske är de själva. Ja, det kan nog vara så. Hoppas vi nästan, eftersom det är så pass lite fisk här ute. Vill du här och sätta den första, Niklas? Ja, jag får gärna göra det. Eftersom ditt landsiseprojekt där. Henrik satte ju en... Han var nog en liten smörbult eller något som drog på. Eller någon liten bult. Oj, oj, kolla här. Kolla här. Här ser ni. Lycka till nu. Väx på dig och käka mycket spigg. Ja. En liten förhoppningsvis killing machine som kan ta upp kampen här ute. Där snackar vi häftig fisk. Nu ska vi se vilken som är sugen. Den här gäddan. Oh, det blev två gäddor här. Kolla på de här fina små gäddorna. Så, ni är fria nu. I ert nya hem. Fanbo, hej då kompis. Kolla. Oh. Vad coolt. Nu sätter vi några... Vi har någon ettårig, någon tvåårig och kanske... En treårig gädda med oss också. Och de sätter vi på ett annat ställe här som inte ska komma i kontakt med ynglen. Vilken sätter du nu då, Niklas? Den där ska vi sätta, spara den där. Vi sparar en ettårig, ja. Det är två ettåringar. Och så har vi ett par tvååringar här också. Ja, den minsta ska vi veta vart vi ska sätta. Den där lilla, han får sättas här. Han är alldeles guldig i färgen av den anledning. Ska vi sätta en här bara eller ska vi sätta två? Vi tar en till. Ja. Det här är väl en treåring kanske. Mm. Hur många har vi kvar? Fyra.
Nice. Igår satt en mandel längre fram. Åh, oh, vad häftigt. Han... Det var massa mycider där framför en. Ja. Ja, just det, mycider. Här skulle ju egentligen man satt ett yngel. Fast det lär ju vara lika mycket mycider på det andra stället också. Glider bort då. Man har aldrig sett så klart vatten i hela sitt liv. Otroligt fin. Och den är så otroligt guldig och fin. Ska vi ta och vi tar nästa en partner också? Ja. Vi sätter dem 2 och 2. Ja, det är en strategi. Vi får hoppas att de klarar sig. Jag trädde färgteckningen fram på ryggen. Så jävla häftiga. Sista gäddan i denna utsättning kommer här. Det är den här vackra lilla krabaten som nu ska få simma här.